tar vi oss vidare ifrån rational choice-teorin in i då en modern och liten twist på rational choice-teorin. Rational choice som vi får se kanske som en lite bredare teori, och så kommer vi in i rutinaktivitetsteorin som då blir en del av detta. Den lite bredare rational choice-tanken, som vi ju har sagt innan också, har kopplingar tillbaka till den klassiska skolan inom kriminologin. Rutinaktivitetsteorin i alla fall. Ja, det är som sagt var en teori inom rational choice. Och det viktiga att slå fast här, det är att vardagslivets struktur påverkar huruvida vi begår brott eller inte, och mängden brott i samhället. Det vill säga, om vi tittar lite på ordet här, rutin, alltså någonting vi gör på rutin, någonting som vi gör i vår vardag på något sätt så där kanske. Alltså rutinaktiviteter, sådana aktiviteter, sådana typer av saker vi gör i vår vardag påverkar mängden brott. Och vi ska titta lite på vad det betyder alldeles strax. Men ja, brottsligheten finns liksom i vardagslivet. Det är ingen separat del på något sätt, tänker man. Och för att ett brott ska kunna ske så tänker man att tre förutsättningar ska vara uppfyllda. Och det måste finnas en motiverad förövare. Det vill säga, det måste finnas en gärningsperson som är motiverad nog att genomföra den här brottsliga gärningen. Och det har vi ju varit inne på tidigare och funderat lite på då, om vi ska koppla detta tillbaks till liksom den klassiska skolan och rational choice, så att en motiverad förövare är kanske någon som på något sätt utgår från egoism och hedonism fortfarande. Det här kommer fortfarande från den skolan, så att motivationen kan komma liksom ifrån vad tycker vi vore bäst för oss, för att vi är njutningssökande människor och så. Och om man då vänder på det och tänker, hur ska vi göra folk mindre motiverade, så kanske man får börja i den änden och titta lite på vad kan vi ersätta för, vilka värderingar kan vi få in som gör att man blir mindre motiverad. Till exempel, det kan vara, men vi ska prata om det alldeles strax. Det måste finnas ett lämpligt brottsoffer eller ett brottsobjekt. Alltså det måste finnas någon att utsätta det här, alltså för det här brottet. Är det liksom ett misshandelsbrott till exempel, ja, då ska det finnas ett lämpligt brottsoffer. Är det ett tillgreppsbrott, till exempel stöld, ja, då ska det kanske finnas ett lämpligt brottsoffer om jag ska ta det ur fickan på någon. Det vill säga, ni vet, fickstölds grejen. Eller är det så att det finns egendom i ett hem, till exempel, att det ska finnas lämpliga brottsobjekt hemma hos någon att göra inbrott och stjäla då. Eller till exempel på en arbetsplats eller i tunnelbanan eller vad som helst. Det måste finnas objekt att ge sig på, att antingen då stjäla eller offer att till exempel misshandla. Eller för våldtäkt, samma sak där. Det måste finnas någon att utsätta för det här fruktansvärda brottet och mord och alla de här. Ja, det är ganska logiskt egentligen. Det måste finnas någon att utsätta för det här brottet. Det här är logiskt. Det måste också finnas en avsaknad av kapabla väktare. Kapabla väktare, en kapabel människa, det är någon som har förmåga att göra någonting. Att vara en kapabel väktare, då är man kapabel att utgöra ett hinder för att den här personen ska begå brott. Och låt er inte luras av att det står väktare som att det bara är väktare sådana med gula västar och texten väktare på ryggen. Utan såklart är yrkeskategorin poliser. De blir nog väldigt glada om vi tänker oss att de är kapabla väktare. Men det kan lika gärna vara du och jag faktiskt. Det kan vara en förälder, det kan vara en lärare i skolan, det kan vara vem som helst. Någon som på något sätt förmår en person att inte begå ett brott. Det kan vara att jag har tänkt begå brott. Men på den här platsen just nu så finns det många människor som kan vara vittnen. Då avstår jag från att göra brottet. Jag har tänkt att begå ett brott här, men jag har sett att polisen är närvarande. Jag håller mig borta från att begå brott och så vidare. Det är en kapabel väktare, och avsaknad av en sådan kan då leda till att brott begås. Om det kombineras med att det finns ett lämpligt brottsoffer eller brottsobjekt
och det finns en motiverad förövare, motiverad gärningsperson. Inom rutinaktivitetsteorin så pratar man om någonting som heter brottstriangel, och det är bara för att illustrera det här jag nu har pratat om, de här tre olika förutsättningarna. Inne i här så har vi då, tänker vi oss att vi har brottstillfällena. Allting som finns här inne, det är en mängd olika brott. Och förutsättningarna då, det är det som är ramen runt här. Att finns de här förutsättningarna så kan man begå brott. Och då har vi där motiverad gärningsperson, lämpligt offer eller objekt och en frånvaro av kontroll eller kapabla väktare som det också heter. Ja, det här är en teori som har fått stor genomslag i polisens brottsprevention och i olika samhällsinstanser, alltså olika typer av, det kan vara kommunal verksamhet också där man tänker att man på något sätt vill förändra någonting i vardagslivet, i strukturen av vardagslivet, i den fysiska miljön till exempel för att minska mängden. Så att polis jobbar med detta, absolut. Men det kan vara andra yrkeskategorier som också jobbar med det. Och det behöver inte vara yrkeskategorier, det kan vara du och jag faktiskt. Jag menar, lämpligt brottsoffer, där kan vi gå till oss själva. När är vi ett lämpligt brottsoffer? Hur kan jag minimera risken för att bli ett brottsoffer? Ett brottsobjekt, hur kan jag minimera risken för att någon till exempel stjäl mina saker och så vidare? Kan jag vara en kapabel väktare? Vågar jag stå upp för vad som är rätt till exempel? Det är jättesvårt. Jag gör inte det i alla lägen. Jag såg en person snatta lösgodis häromdagen. Det vill säga ta lösgodis ur burken i affären utan att betala. Och jag ingrep inte. Det borde jag kanske absolut ha gjort. Den här personen såg dessutom mig. Att jag såg. Vilket ger ett underbetyg till mig som kapabel väktare. Den här personen kände sig uppenbarligen inte tillräckligt skrämd att jag var där, av att jag var där. För att hålla sig borta från att begå brottet. Förlåt. Ja, även här kan ni stanna upp och fundera lite grann. Vad gör en förövare eller en gärningsperson då motiverad? Vad skulle kunna motivera er till att begå ett brott? Man kan ju börja med sig själv. Sen kan man tänka lite mer i samhället i stort. Hur kan samhället göra? Hur kan vi jobba aktivt för att motverka att potentiella förövare eller potentiella gärningspersoner blir tillräckligt motiverade för att begå det här brottet? Vad kan man göra för insatser för att se till att folk helt enkelt inte vill begå brott? Och sen kan ni fundera på vilka som är era kapabla väktare. Någon kanske tycker att era lärare är kapabla väktare. Det var inte jag lärare till den här killen som snattade. Men han tyckte uppenbarligen inte att jag var en kapabel väktare i alla fall. Någon kanske tycker att ens föräldrar är duktiga på det här och har koll på att man... Jag kan inte komma hem med en ny mobiltelefon för att mina föräldrar skulle reagera och fråga var jag fått den ifrån. De vet att jag inte har pengar till exempel. Och så vidare. Eller polis. Hur tänker ni kring liksom, polisen? Är de kapabla väktare? Är de synliga? Finns de till hands? Och så vidare. Man kan grubbla mycket som helst över det här med kapabla väktare. Vem som kan vara det. Vi fortsätter lite och tar ett exempel. Vi tänker oss att vi ska fundera på tillgreppsbrott. Och då är det stöldbrott till exempel. Och varför de har ökat under den så kallade efterkrigstiden. Och då menar vi efter andra världskriget. Och redan här ska jag säga att ja, det finns sån statistik som säger att tillgreppsbrotten har ökat, absolut. Och sen så finns det också statistik som säger att vissa tillgreppsbrott faktiskt minskar, idag i alla fall. Sen kanske de har ökat i förhållande till tiden efter andra världskriget och tills idag. Men det fördjupar vi oss kanske inte supermycket i just nu. Vi får se om jag ska säga något om det sen. Men vi köper kanske att det finns en huvudsak, en liksom huvudtanke om att och stöd också för att tillgreppsbrotten faktiskt har ökat. Ja, om vi då använder brottstriangeln och funderar på detta och plockar ut de olika delarna så skulle ju svaret kunna vara till exempel att det finns fler stödbegärliga objekt. Datorer, mobiltelefoner, klockor etc. Det vill säga... Innan vi hade sprang runt med mobiltelefon i fickan så fanns det ju ingen risk att någon
tog mobiltelefonen. Alltså, det fanns ingen risk att någon rånade oss för att komma över mobiltelefonen eller tog den ur fickan på oss. Som ju då är en form av stöld. Utan i takt med att vi får mer och mer prylar så är kanske risken för just tillgreppsbrott större. Ja, samma sak kan man ju då tänka på kontaktytorna mellan människor, att de kanske har blivit större också. Vi vet att vi är fler i Sverige idag än vad vi var vid andra världskrigets slut. Många fler. Och vi blir ju fler och fler hela tiden. Och ju fler vi blir på en plats, och våra storstäder växer väldigt mycket. Det blir lite trängre i våra storstäder. Det blir mer kontaktytor, vi kanske arbetspendlar mer, vi kanske åker mer kollektivt i form av tunnelbana och så vidare. Och det gör att vi ökar mängden kontaktytor mellan oss. Ja, jag var tvungen att pausa lite för att förklara för mina kollegor varför jag sitter och pratar rakt ut i luften här som kom in. Vi ska se, vi pratade om det här med att arbetspendling kan leda till ökad kontaktytor mellan och att det finns fler stöldbegärliga objekt. Det kan vara om vi då tittar på kapabla väktare, för nu har vi tittat på lämpliga brottsoffer och brottsobjekt. Om vi tittar på kapabla väktare så kanske vi kan tänka oss att vi inte har det här fenomenet med hemmafruar längre. Det vill säga det blir färre möjlighet, eller det står färre hem tomma på dagarna. Och det kan ju då göra att risken för inbrott till exempel ökar. Det skulle kunna vara en sån förklaring utifrån kapabla väktare-tanken. Huruvida förövare är mer motiverade nu än tidigare, ja, det finns ju inget enkelt svar på. Det får ni gärna diskutera lite med er själva och andra runt omkring er. Det vill säga, kanske man kan se någon, skulle man kunna tänka sig att det finns en förändrad syn på kriminalitet och kanske kan vi lättare idag hitta argument för att begå brott? Inte vet jag, men det skulle, om man nu vill hitta en förklaring utifrån även den delen utav brottstriangeln, alltså att motiverade förövare, så behöver man ju tänka i de banorna i alla fall. Och ni kan fundera vidare här kring lite andra, om ni kan se andra orsaker till varför tillgreppsbrotten har ökat. Det här var rutinaktivitetsteorin som en del utav rational choice och som vi har sagt har kopplingar upp till den klassiska skolan. Och jag kommer vidareutveckla rutinaktivitetsteorins brottsprevention i en film som jag ska spela in om en stund som handlar om den situationella brottspreventionen. Där man har tagit den här teorin och gjort den ännu mer konkret för att se hur kan till exempel polis jobba, hur kan vi strukturera samhället på ett mer konkret sätt för att minska mängden kriminalitet.